Well, what about the idea of using numbers instead of words? The Bible is also numbered, you know. Do you know anything about that? Why? Yeah, I mean, you could say that what we're talking about is getting at the core of the metaphysics, going beyond the physics, and just like computers use numbers, 0 and 1, to convey everything, you could break things down into those kind of codes as well. And it has been that way for many, many centuries. Och det vi talar om är att gå bortom det fysiska. Metafysiskt betyder bortom fysiska. Och man kan komma ner till att det här med nummermystiken, att man kan använda nummer också. But I want to come back to Hans Jürgen's question about the pig and the pain. Jag vill komma tillbaka till Hans Jörgens fråga om grisen och smärtan. I was sharing that really what the issue is one of victimization. Och det delar är att frågan handlar egentligen om en offertänkande. So when the mind seemed to separate from God, there was a split in the mind, like a schizophrenic split. Så när sinnet trodde att det separerar sig från Gud så var det en splittring i sinnet, som en schizofrenisk splittring. So to believe in separation and to believe in love puts the mind in a state of conflict or friction. Så att tro på separation och att tro på kärlek, det sätter sinnet i ett tillstånd av konflikt. Because the mind was created whole, or as the song has been playing over and over, there is only love. För sinnet var skapat helt, och som sången som spelades, det finns bara kärlek. It's like having two powerful magnets. And you know how there are magnets that you can't push them together because they don't meet. They don't have any meeting point. Det är som att ha två starka magneter som aldrig kan mötas, för de har ingen mötespunkt. So this. Vad har den med grisen att göra? She doesn't understand how it comes to a pig. Okay. Yes, we're coming. We have to develop this very slowly. So when this friction is in the mind or in consciousness, it's intolerable. Så när friktionen finns i sinnet så är det otolererbart. So then that's how projection occurs. Och det är så projektion kommer ut. Just like if you go to a movie theater, there's a very, very bright light that's in the projector. Det är som när du går på bio så är det väldigt starkt ljus i projektorn. And when it passes through the film, it makes shadows. Och när ljuset passerar filmen så gör det skuggor. The dark spots of the film produce the shadows from the light. De mörka delarna på filmen producerar bilderna. Yes, very much like Plato's cave analogy, with the fire in the cave and the shadows on the wall. Som Platons grottanalogi. Yeah. So this conflict in the mind is projected out into the world, and this is where the victimization seems to occur. Så konflikten i sinnet projiceras ut på världen, och det är där som offertänkandet sker. It's like a giant trick of consciousness. So the conflict seems to be between the images or between the shadows. Så det är som ett enormt trick där konflikten verkar vara mellan skuggorna, bilderna. And to use the example of the pig and a farmer, the farmer who slaughters the pig, it seems like the pig is the victim of the farmer. Om man använder bilden av grisen och bonden, och att bonden slaktar grisen, så verkar det som att grisen är offret. Yes, so the victimization is like a blaming. It's like, the cause of the pain is in the world, and the effect and the experiencer of the pain is also in the world. Så det verkar som att den som alltså offret och förövaren båda är i världen. It would be like going to a movie and watching a movie, and in the movie the Julia Roberts character gets murdered. Och det är som att gå och se en film, och i filmen så blir Julia Roberts mördad. Yes. And you come home from the movie and you sit down with your husband and you're just crying. You can't even cook dinner. You're just crying. Och du kommer hem till din man och du bara gråter. Du
inte lagar mat, bara gråter. And you say to your husband, it's awful, I'm so sad, Julia Roberts has been killed and murdered. Du säger till din man, det är så hemskt, det är så tragiskt för Julia Roberts har blivit mördad. And the husband said, when? Where did this occur? Och mannen säger, när hände detta? And you say, I saw it in the movie theater. Du säger, jag såg det på It bion, was right on the screen. filmen. And you're so sad. Du är så ledsen. And then your husband says, well, that was just a movie. Din man säger, men det var ju bara en film. She wasn't really murdered, she was just acting like she was murdered. Hon blev verkligen inte mördad, hon bara spelade. His wife says, no, it looked very real, there was lots of blood everywhere. Men du säger, det såg väldigt verkligt ut, för det var väldigt mycket blod överallt. And she screamed, ah! Hon skrek. And she seemed to be in pain. Hon verkar vara i smärta. And then she died. Och sen dog hon. And I'm so sad, I can't cook dinner, I can't function. Och jag är så ledsen så jag kan inte göra någonting. Yes. This is exactly what's going on a much larger scale with this entire world. Det är exakt det här som pågår, fast i en mycket större skala i världen. So when I see the pig, and I think that the pig is suffering, it is me, I'm the one that's suffering. Yes. not the pig. Yes, it's consciousness. You're still suffering in consciousness. You might. The pig might also suffer. Det är medvetandet som lider. Och det finns egentligen bara ett medvetande. Yeah, as Hans Jürgen said, no one dies without their own consent. Och ingen dör utan sitt eget medgivande. So everything, without exception, is a result of a decision. Så allting utan undantag är ett resultat av ett beslut. If you seem to have symptoms with your body, those are ego decisions. Om du har symptom i kroppen så är det egots beslut. If you seem to die in this world, that's also the result of an ego decision. Om du verkar dö i den här världen så är det ett resultat av egots beslut. And our goal is to learn how to make decisions with the Holy Spirit. Och vårt mål är att lära oss att ta beslut med helig ande. And the Holy Spirit will teach your mind that you are dreaming this world. Och den heliga ande kommer att undervisa ditt sinne om att du drömmer den här världen. Just like the dreams at nighttime. Precis som drömmarna på natten. Wouldn't you say too that a lot of these decisions are made by your unconscious? You're not aware of making the decision. Yes. Yeah. Yes. Många av besluten görs på det undermedvetna planet som du inte är medveten om. Yes. Most decisions are completely pushed out of awareness, so it's as if the things are happening to you from something that seems external. De flesta beslut är knuffade undan under medvetandet, så att det ser ut som att det händer utan ditt medvetande. Yes. So it's good for us to just talk about these metaphysics because we plan to go through a section of A Course in Miracles. Så det är bra att vi pratar om de här metafysiska lagarna, för att vi planerar att gå igenom en sektion i Kurs i mirakler. That'll be one of our exercises over this weekend. Som kommer bli en av våra övningar den här helgen. And it helps, if you understand the metaphysics, it helps to make these words much more meaningful to your mind. Ja, om du förstår metafysiken så blir de här orden otroligt mycket mer meningsfulla för sinnet. Without a fundamental basis, then sometimes these words can just fly over your head. They don't have any kind of impact. Utan en grundläggande bas så flyger de här orden över huvudet. De har ingen verkan. Yes. It's very much like the workbook in here. When people start the workbook, they may have strong reactions to these very simple ideas. Så när en del människor börjar med övningsboken så kan de ha väldigt starka reaktioner till orden. There is a workbook lesson number 13 that says a meaningless world engenders fear.